vi behöver flytta det bordet och vi behöver bära upp den stolen och så behöver vi gå och fixa kaffe och sådär. Och när man gör det så testar man varandras, man testar varandra, så man gör någonting tillsammans, man lyfter ett bord. Och då har man förmodligen hängt av sig kavajen och man har prövat tilliten till den andra. Jag brukar tänka på liksom vad människor kommer från för håll. Det är mer tänkandet där det blir missförstånd. Om man, som många är, väldigt identifierade med sin roll som tjänsteman eller som någonting annat i den här ekonomin eller i samhället. Och agerar därifrån, pratar därifrån. Så blir det väldigt flummigt när man börjar prata om medskapande. Och det är inte så att någon nivå är fel. Utan det är bara olika logiker och olika språk. I den här tiden i snabb förändring, vi har väldigt stora omställningskrav på oss. Då är det så viktigt att man är väldigt nyfiken och väldigt lyhörd på det som ännu inte är formulerat eller etablerat eller känt eller så att säga utforskat. Alltså, hur ska vi bli duktiga på att lyssna in det som vill födas, det som vill, vilka frågor är det som vi behöver ägna oss åt? Alltså bara det är en stor sak. Ett exempel är när man märker att folk kommer in i de här sammanhangen med kanske en uppgift, ett projekt eller någonting. Och sen så vart efter, det här har hänt flera gånger, så förstår man på dem att de brinner egentligen för att få göra någonting helt annat. Men de har inte haft utrymme för det. Och så plötsligt, efter några veckor, så har de hittat partners här eller andra projekt. Och så har de plötsligt börjat ge utrymme för sitt brinn. Och inte så sällan så börjar de förflytta sig. Och det där tror jag är väldigt viktigt för att vi får platser där den här, de här många alternativen blir möjliga, för att i och med att förändring är det nya normala, omställning är det nya normala, så behöver det bli attraktivt att gå in i en sån, egentligen en pågående omförhandling av vad kan jag göra med min roll, vad kan jag göra som tjänsteman, som företagare, som entreprenör, som konstnär. Skulle jag kunna göra, ja, jag skulle ju kunna dekorera den saken på det sättet. Jag skulle kunna göra. Man upptäcker i den här typen av multisammanhang att de gåvor man har, de förmågor man har, är väldigt mycket större än vad man upptäcker i de här mer monofona miljöerna, som ett klassrum och så vidare. Och här är man ju, här får man ju då, man gör ju ordning i sina rum som man vill här, med egna möbler och måla väggarna. Men man vill ju ofta ha en grundfunktion, och då hjälper vi till att ställa i ordning. Om man använder dödsstraff. Shoot. Jag har tänkt på några saker nu på sista tiden, och det är att, nej, nu menar jag inte dödsstraff, jag menar bara att straffskatt kanske då. Och då menar jag på en sak, nämligen att inte vara nyfiken på den andres erfarenheter. För idag är det vårt största problem. Vi har bara bestämt oss för att det finns gott och ont, och det finns det eller det. Och så ser inte verkligheten ut, utan det hänger upp på olika sätt, och vi har olika erfarenheter.
Och det har ju ett värde att, att ta reda på vad, vad det är som driver människor och vad, vad det är som får dem att handla och tänka och göra på det sätt som de vill. Och vi blir berikade av det. Alltså, så skulle man kunna införa straffskatt på att inte vara nyfiken och ha dialoger med dem som tänker olika och har andra erfarenheter. Vi kommer inte ha någon möjlighet att ställa om den här världen, det här samhället, om inte vi tar tillvara på all den potentiella kraft som finns och erfarenheter som finns hos människor. Det måste vara vår huvudsyssla. Så tänker jag om det. Så det tänkte jag införa. Det tänkte jag införa. Med något system. Det handlar väldigt mycket om att vi inte tillåts ha kontakt med den här skapande sidan i oss, i våra roller, i många av våra uppgifter i samhället. Att de blir väldigt, väldigt, väldigt avgränsade kring rationella och mätbara processer. Man måste få ha tillgång till hela sitt, hela sin förmåga, och att man måste odla tilliten till den. Och då tänker jag så här, inte vilken rörelse som helst, utan någonting som känns som... Jag upplever idag att vi det är väldigt många som har någon sorts embryo, ett frö till någonting som handlar om att hitta en ny berättelse. Vi håller på att lämna den gamla i västvärlden och i, jag tror i hela världen. Men vi har inte riktigt hittat ett sätt att prata om vad det är vi vill ha, vad det är vi vill åstadkomma. Men människor, fler och fler, och många människor, går och bär på ett litet frö. Och det märker jag här, alltså det kommer fram idéer, tankar. Och det jag är övertygad om, det är ju om de här små fröna får lite bättre jordmån. För att många kommer springande med såna här idéer, sen har de i sina traditionella strukturer tillgång till ett antal verktyg som inte på något sätt har att göra med det här embryot, utan har att göra med den gamla ekonomin och de gamla systemen. Så att det är väldigt lätt att tappa tron på att den här nya idén, den här nya, att den kan ingå i någonting större. Så att jag är övertygad om att ger vi lite näring till det här, alltså belyser det här området, ger det lite värme, lite, alltså tänka som en trädgårdsmästare, så sätter det igång en rörelse. Alltså, rigga inte färdigt, utan se till att folk får lägga ifrån sig datorn en stund. Flytta det där. Var lite obekväm. Och sen är man tillbaka och har fått så många fler värden. Det är så enkla saker som gör så stor skillnad. Mm.